som helst. Ja, en hel ubåt. Ni vill bli av med den med en gång. Okej, vi kommer att hämta den i morgon bitti. Det blir mycket jobb att plocka isär den här mekapären. Mycket jobb. Men vi kommer att tjäna pengar på den. Tror du det? Det är prima stål. Ja. Det här får vi fira. Nu går jag och handlar lite gott i kaffet innan vi kör igång. Ja, gör du det? Vad är nu detta? Det är någon där. Nej men... Nej, civil! Ja, ja. Vad har ni på mitt fartyg att göra? Ja, men... Jag tål inga civila! Nej. Det är det värsta jag vet! Ja, men... Vi har köpt ubåten. Och nu ska den skrotas. Ni rör inte min ubåt! Det är jag som är kapten! Tyvärr måste ni lämna ubåten. Aldrig! Jag tänker stanna här! Och rör inte båten! För de skjuter av en torped! Han kan inte vara riktigt klok. Hör ni mig, kapten? Ja! Kom ut nu, bäste kapten. Så får vi pratas vid. Aldrig! En kapten lämnar aldrig sitt fartyg! Äsch! Kom med in i stugan. Så dricker vi kaffe och pratar. Vi har tårta till kaffet idag. Vad är det för tårta? Äkta gräddtårta. Med riktig grädde. Ja visst. Länge sedan jag åt gräddtårta. Roligt att det smakar. Är det amiral Lindeman? Ja, det är det. Vi har lite problem med ubåten vi köpte. Vi fick en kapten med på köpet. Just det. Ni kommer och hämtar honom. Bra. Ursäkta, kapten. Amiralen har kommit för att hämta er. Uppfattat! Bra! Jag kan nog räkna med medalj efter det här. Tack för tårtan! Adjö! Skönt att bli av med honom.